Men det er mye. Hva med kaffe? Det er jo sammenlig. Men med Kevin, var ju du här? Ja, jag sov med en liten tuckle. Jag vill inte sova i Märst. Att det, du vet, det är för mycket såna där illegala invandrare. Och, ja, ja, mamma ser åt mig att göra massa saker hemma. Och ha dammsugan så det funkar. Hej Ville, vill du höra om när jag var 11 och sprang jättebra på 800? Eller när jag hoppade 2-10 i höjd när jag var 7. Alltså det var ju helt sjukt hur bra jag var då, men ja, jag fick ju feber i foten sen och den kom ju tillbaka hela tiden. Och, ja, det är riktigt jobbigt. Den blir, alltså jag har mätt med termometer på och den blir faktiskt, alltså den är faktiskt 41 grader varm ibland. 2 hours later. Men jag sprang ju igår 10 kilometer. 10 kilometer så sprang jag i 3:20 fart va. Men det var uppvärmning och sen sprang jag 10 till, men de sprang jag zigzag. För att jag känner att zigzaglöpning ger bättre effekt på utsida vad. Men ja, de gick väl på 4:80 för att de var zigzag, men jävlar, det blev ändå 37 kilometer igår. Det var riktigt bra faktiskt. Hej Ville, jag kom på värsta nya metoden. Mm. Alltså, jag vet inte, men jag måste testa. Alltså jag fick en snap av Greta Lutin nu, alltså. Shit. Och jag är 03 från min brorsas klass. Shit, alltså jag tror ni, alltså vi är bara vänner, men hon är rolig och så. Vi är typ kompisar. Leo Magnusson. Vi är bästa vänner. Jag älskar honom. Men alltså Kevin, du behöver inte berätta om du snappar mig. Det är viktigt med blandad kost. Du vet, det vita i salladen. Jag blir frisk av det. Shit, vad brun. Ja, visst jag brun? Jag får bränna. Ja. Jävlar. Värsta bränna. Men det är lite sol, men det blir ju nice. Kevin Duvert, hur ser årets friidrottssatsning ut? Ja, alltså 800 är alltid där, men höjd, längd, 2000 hinder, kanske lite stavhopp, men kula är alltid kul. Spjut är nog det jag kommer satsa mest på. Ja, det blir nog det va? Alltså jag har feber och så, men kör vi då. Oh, yeah.